vägen är körd. Ja. Titta. Du, är det bara vi som ska spela eller? Johan Ulfesson ska ju vara med. Ja, men skulle inte han ha åkt han då? Jag kan väl läsa kort. Vadå? Ska inte åkt med oss? Nej, men han bor ju i Stockholm. Ja, ja. Där skulle vi ha svängt. Jag känner igen mig här. Precis här. Jag har åkt här. Nu körde gånger. Vi fel. Nej, jag har åkt här. Nej, du, jag lätar, ja. Jag kan väl läsa en karta. Du får äta på skitiga duken i Sala. Det är jättesamt. Sala? Då måste jag ha kört fel, ja. Vänster hela tiden. Mina damer och herrar, Blågrodorna presenterar stolt Peter Karlsson! Tack så mycket, gott folk. Vad roligt. Hjärtligt välkomna hit ska ni vara, gott folk. Det var kul att ni kunde komma. Jag måste fråga innan vi kör igång här. Vad gillar ni den här entrén? Såg ni hur jag for här bakom? Va? Jag och Danny Kay. Jag och Danny Kay, vi brukar börja säga. Det gäller att få till någonting bra precis så här i början. För att ärligt talat alltså, så har vi fått lite kritik just för själva starten. Det stod så här. Bland annat i tidningen Dalabygden en gång när vi spelade hemma. Stod det så här. Kvällens enda svacka var precis i början. När Karlsson kommer in och ser ut ungefär som en vaktmästare. Stod. Så det ni upplever just nu, vårt folk, det är kvällens enda svacka. Va? Ja, men jag måste kännas skönt för er att veta att det kan inte bli mycket sämre än så här i alla fall. Men om man ska vara ärlig igen, man är ju naturligtvis lite nervös inför en sån här grej. Man står, det är stort på något vis. Man kommer hemifrån och så ska man hitta Stockholm och ha show i tv med, i eget namn och sådär. Jag har faktiskt tagit med mig min cykel. Han står där borta som en symbolisk möjlighet i alla fall. Ifall man snabbt och effektivt skulle behöva ta sig hem på något vis. Men ändå, vi har satsat på heminredning av den anledningen faktiskt, för att vi ska känna oss lite hemma. Ni ser, vi har tagit med lite lampor och möbler och sånt här hemifrån. Det är för att vi ska känna oss lite hemma. Titta, här kommer Lars med tvättkorgen också. Det är ju precis som hemma. Vad man kan säga om det här möblemanget här, det bästa man kan säga faktiskt, det är väl att det är från tiden. Alltså den tiden det gick att sälja såna här soffor till exempel. Men, och sen den där cykeln som Lars sitter på där nu, det är samma fabrikat, Orion heter den. Samma fabrikat som den som Hammarström hade när han cyklade ner i Å hemma. Den har ni förmodligen inte, har ni hört den? Nej, då ska jag ta det. Alltså, det kan vara bra att ta någon historia hemifrån, så det kanske inte är så bra, men den är hemifrån i alla fall. Det var så här, Hammarström, han var ju känd för två saker. Va? Han älskar folksamlingar och så pratar han i näsan så här. Han pratar i näsan och så hade han alltid en pilsner i handen när han cyklade. Det var lite vingligt så här. Så han cyklade ner i Åa för fan. Då fick han naturligtvis en folksamling. Precis som han ville ha. Då stod det fullt med folk på broar där och ropade. Hammarström, hur gick det? Hur gick det? Då kom han upp. Det gick bra. Jag har tummen för, sa han. Flaskan är här. Så. Det är en gammal klassiker. Ja, ni får gärna applådera. Tack så mycket. Det är en gammal klassiker. Men ändå, alltså det är faktiskt inte utan en viss vånda som man ställer sig och gör en sån här grej. Det kan vara, det är så mycket som kan skita sig som det heter. Man kanske, en vacker dag är man hes eller gitarren är ju inte gjord igår. Den kanske går av rätt som det är. Eller, om du tittar, det är mycket elektriska saker här. Det är ju sladdar och lampor. Det kan gå en propp till exempel. Ja, jag visste det skulle bli så. Nej då. Det var helt enkelt våran ljustekniker som skojar lite grann. Det ska nog gå bra. Jag har ju mina hopp här ikväll. De blå grodorna, mina damer och herrar. Jag måste helt enkelt presentera dem en och en. Alltså för det här, nu rör det sig alltså inte bara om musik, utan det här är mina kompisar. Det är mina bästa kompisar. Ta till exempel han som sitter här i röd kavaj. Han har spelat piano. Han har gått den långa vägen. Han kan till exempel klassiskt piano. Så han spelar
Han har spelat som barpianist. Han suttit och slavat som barpianist i Italien bland annat, va? Han kan varenda italiensk slager från 40-talet och framåt, 1840-talet. Mina damer och herrar, Lars Stylte på piano. En hejare. Här. Från Värmland kommer det, alltså våran trummis, han är nog den som är mest meriterad. Han har spelat med massor med olika kända rockband, så jag kommer inte ihåg vad de heter. Fullt med guldskivor hemma. Jo, Svullo han spelar med, faktiskt. Och Mikis Theodorakis. Fast aldrig på samma gång som Svullo, men det skulle se ut. Nej, mina damer och herrar, från Värmland, Sören Johansson på trummor. The one and only. Sen har vi här en lång, stilig gentleman ifrån Stugun i Jämtland. Han blir alltid lite blyg så här när man presenterar, men en trevlig kille. Han är så duktig att spela bas, han måste ha 6 strängar på basen. Sen har han gått en skola i Los Angeles för basister, en av de finaste skolor som överhuvudtaget finns för basister. Han gick ut som bästa elev. Staffan Wiklander från Stugun. Ja, då så. Då var det väl dags att köra igång här. Då övergår jag ifrån tal till sång. Jag får säga som Carl Gerhard sa en gång i världen: 50 spänn till den som märker någon skillnad. Fullmånen, jag undrar, vad lyser den för? Någon mening ska det väl vara. Den hänger i luften bara, men inte för att den stör, inte gör den mig glad, sa Ann-Katrin Rosenblad. För tänker man efter, så är det ett lik som lyser på oss om natten. Där finns varken luft eller vatten. Visst speglas den i vår vik, men den ligger på lite parad, sa Ann-Katrin Rosenblad. Spela lite, Lars. Sa Ann-Katrin, berätta varför du gör det. Tror du att du får någonting för det? Nej, karar är ena svin som svamlar om kärleksglöd, men månen är kall och död. Ja, gott folk. Ja, ni kanske undrar vad jag är för en typ. Jag har jobbat länge på någonting som heter Dalateatern, en fin teater hemma. Nu har jag varit ledig därifrån ett par år, och det här har ju inneburit att jag haft lite större möjligheter att åka runt så här och spela och träffa alla trevliga människor. Det är inte alltid det är så här mycket folk. Jag var på en Konsumstämma en gång, jag tror det var 4 personer där. Men det var liksom trevligt ändå på något vis. Vi som är musikanter, så här, vi får ju komma ut så mycket och se så mycket olika slags människor. Ena kvällen då kan det vara företagare, föreningar till exempel. Och nästa kväll då kan det vara MC-klubben Kräks man spelar för. Va? Det är väldigt kast så här. Va? Men jag upptäckte att det är inte så stor skillnad egentligen på folk. De här festerna man spelar på, de brukar börja lite olika människor. De slutar ungefär på samma sätt överallt. Det är urartat på något vis. De kräks på företagareföreningen också, ska jag ta. Kul, tycker jag. Men i alla fall, jag har varit ute så pass mycket nu, så ett tag, då tänkte jag så här: jag håller på att bli människokännare. Förstår ni? Jag liksom
börjar på att känna att så här ligger det till, va. Det tänkte jag ända tills jag var på en fest, en julfest hemma för utvecklingsstöd. Väldigt trevligt. Oerhört fint. Man kommer dit, redan på gården så får man en kram av allihopa. Lång kö så här och så. Och man får hjälp med att bära väskan. Och alla var uppklädda, det var ju fest. Det var långklänningar och slipsar. Så kom vi in i foajén. Och så får jag se, ensam i ett hörn, alldeles för sig själv, en liten stackars korpulent farbror. Och jag såg ju direkt, det är en hackkyckling, jag är synd, han får inte vara med de andra. Så jag sa, vad fina ni är allihop, sa jag. Vad fina kläder ni har. Så gick jag fram till den lilla farbror. Och du var fin, och sa jag. Vilken fin slips du har. Då var det överläkaren där på stället. Det var överläkaren. Ja, men tänk er, Karl, jag står och håller i överläkarens slips. Rätt ut så här. Ja, det är bra slips. Det är frun som har köpt det på stan. Ta hit den. Så det där med människor känna, det kan man bara glömma. Alltså. Man blir liksom aldrig fullärd på något vis. Men ett annat bra sätt, ja, det vet ni säkert, om man ska träffa folk, det är att gå på dans. Nu är jag fruktansvärt dålig att dansa. Jag kan inte dansa överhuvudtaget. Men jag tycker om ändå att liksom röra mig på ett sätt som jag tycker själv verkar naturligt i musiken. Det är bara att det är ingen annan som tycker att det är så naturligt att jag rör mig. Det är nästan övernaturligt, säger folk, hur du kan röra dig till musiken. Men så fick jag tips hemifrån Urban, en arbetskamrat från Göteborg. Han berättade att han är så där duktig som han liksom blir avundsjuk. Han kan dansa hur bra som helst. Så sa han så här, när jag lärde mig dansa, sa han, i Göteborg, då skulle man säga sockerdricka, pommack och choklad. Förstår ni? Så skulle man ta steg till det där, va? Så man skulle ta det så här. Sockerdricka, pommack och choklad. Sockerdricka, pommack och choklad. Jag vet inte vad det är för dans, men jag vet att det går bra om man säger så, va? Sockerdricka, pommack och choklad. Sen fick jag tag på ett fruntimmer, som det heter hemma, vet jag. Börjar på Grand Hotel. Börjar på sockerdricka, pommack. Det går bra så länge man säger så. Man får inte säga för högt. Sockerdricka, pommack och choklad. Sockerdricka, pommack. Men sen mitt i låten, då ställer någon till oss och sa, nej, gå och handla du. Så nu har jag slutat dansa. Så jag har lagt av med det. Ni får aldrig se mig på ett dansgolv. Men vi har en kompis hemma, Tor Zetterberg. En fantastisk dansör, alltså. Han är så duktig så damerna hemma, de har gått ihop och köpt en äppa absolut illröda lackskor. De har blåst på någon Opel-färg, så här. Eller Ferrari-färg, säger han själv att det är röd, så här, illröd. De har han på sig när han ska vara riktigt fin och gå ut och dansa. Och jag tyckte det där var så fint. Så jag har faktiskt tagit och skrivit en låt som handlar om Tor, våran kompis. Ska vi ta den, grabbar? Kör igång nu. Här kommer Tor glidande på sin cykel nerför gruvgatsbacken. I ena mungipan har han en fimp, bländ mentol. Och det sjunger om ballongdäcken när han lägger om kull monarken nere vid rondellen och tar av hemåt. En arbetsvecka nått sitt slut. Nu ska han hem och sen ska han ut. Hemma i lägenheten spolar han upp ett hett badkar, glider ner och drar ett Chet Baker solo på sin kornett. Han preparerar sig för dans. Han tvättar sig med barnens tvål. Och sen ska han ge dem vad de tål, säger han halvhögt till sig själv, medan han ansar mustaschen framför spegeln och ger båda armhålorna en genomkörare med mum för män. Mum för män. Ja, han kan kosta på sig ett självsäkert leende därför att han vet att han har något som ingen annan danskavaljer har.
Tors röda skor. Tors röda skor. Tors röda skor. Tors röda skor. Nu stålkammen i bakfickan och 500 spänn i plånboken. Och ny turkos slipover ifrån Hennes och Maurits i Borlänge. Båda händerna kramar handtagen på monarken på väg ner mot stan. Ställer cykeln i cykelställ på parkeringen utanför Grand Hotel. Redan i foajén hör han Gösta Tysks orkester som spelar en riktig gammal goding. Och de illröda lackskorna klickar lystet mot parketten när han närmar sig målet. Nu är han i sitt rätta element. Som en fisk i vattnet. Som en kola i en barnamun. Alla ställer sig i ring. Folk begriper ingenting. Mitt i ringen släpper loss en man i röda skor förstås. Men i dansen är han fri och damerna kan inte låta bli. De försöker komma till men det blir som Thor vill. Tanterna tar sats i varje danspalats. Men Thor han rockar på och ingen kan förstå. Men du vet och jag vet Thorses hemlighet. Thors röda skor. Thors röda skor. Thors röda skor. Thors röda skor. Ja, och så där håller det på då framåt småtimmarna. Men när han ska hem, när Thor Zetterberg ska hem, då är det ett svart sål med damer och tanter och tjejer och flickor som vill åka taxi åt samma håll som Thor. Men då dinglar han bara lite nonchalant så här med cykelnyckeln. Och det sista de ser, det är monarkens kattöga som glimmar till i mörkret borta vid Trotsgatan. Oh yeah. Tack så mycket. Ja, det var fint alltså. Tack. Väldigt bra. Ja. Ja, jag ska ärligt säga, jag är ingen vidare dansör själv, men man längtar efter att gå ut och dansa när man hör den där. Jag kommer ihåg när jag låg i lumpen nere i Kalmar, alltså, då brukar vi ut och, det är sant, vi brukar ut och dansa då på kvällarna. Och då duschar man då först och sådär, sen så satt man sig på cykeln på vägen till Kalmar. Ja. Då var det väldigt viktigt att hålla huvudet i rätt vinkel mot vinden så att frisyren skulle bli perfekt. Jag har liksom så att, ja, en stor liksom fön. Naturens egen fön, ja, så att säga. Fint. Ja, väldigt fint. Du, hur har du tagit dig hit nu? Ja, jag tog taxi idag, så att jag lite. Fint ändå. Det tycker jag. Ska vi gå och sätta oss? Ja, men vi, det gör vi absolut. Jag har sett på TV att man brukar sitta i soffan. Jajamensan. Du har varit med förr. Ja. Ja. Vill du ha en kaffeskvätt? Ja, gärna. Jag kände en snubbe en gång, han bodde granne med mig. Ja. När jag bodde i Karlskrona. Jag var bara 7-8 år sådär. Han var 15 år. Han var alltså Karlskronas hårdaste kille. En riktigt tuffing. Ja. Tusse hette han. Var han Karlskronas hårdaste kille? Det var Tusse. Han hade en Syndap, en KS50. Ja, då kommer jag. Ja, du vet med Perontanks. Och så lång lampa var. Precis, jättesnygg var.
Men i alla fall, det var rätt mycket glin som hängde runt hans moppe där. Och när han miste tålamodet så brukar han säga så här, på kalskronitska. Ta det lite, take it easy. Du fattar att han var hård, va? Ja, han var stenhård. Men i och för sig så, jag är rätt usel på engelska själv. En gång så var jag bortbjuden på middag. Jag var väl kanske 19 år eller sånt där. Och en släkting till mig jobbade som guide i Stockholm, du vet, visa runt turistgrupper och sådär. Och så hade hon hand om en amerikansk flickkör. Och då ringde hon mig och frågade om jag och en kompis till mig kunde komma då som representanter för svensk ungdom. Och jag tyckte det var väldigt obehagligt för att jag som sagt då väldigt usel på engelska. Precis som Tusse. Men vi styrkte oss hemma hos kompisen med något billigt rödtjut och rätt så blåtandade så dök vi upp på den där middagen. Men jag kunde liksom inte förmå mig till att säga någonting till de här tjejerna. Utan jag satt tyst och sluten hela middagen. Och till slut och eftermiddagen så hamnade vi i en soffa med kaffe och konjak och sådär. Och då hamnade jag bredvid en otroligt vacker kvinna. Hon var av indiskt ursprung. Och det gjorde mig nervös, bara hennes skönhet gjorde mig nervös. Och sen dessutom så pratade hon detta märkliga språk. Engelska. Och så vände hon sig till mig och sa hon så här: what are you doing for your living? Och jag jobbar som hemsjukvårdare på den här tiden. Så då försökte jag förklara det. Well, I go home to sick people, you know. And I help them in their homes. Oh, that's interesting. Do you have to train for that? No, Subway. Det är ingen höjd. Ja, jo, det är bra. Men man blir en känslig människa, förstår du? Subway, you have to train. Oh. Ja, just det. Have to train. Ja, vad gör vi nu då? Jag vet inte. Nej, det är fint här, trevligt. Tjena, Sören. Vänta, vad säger du? Egentligen hade vi tänkt att ta den här själva, men du... Du kan ta den här, ja. Sjung en bit. Mm, jag tar den. Måste memorera lite först bara. Sådär. En dag när jag gick neråt smedjan en sväng, kom smen ut på gården och ropa: kom hit får du se på en hopfällbar säng som jag just nu har byggt åt min fru. Den här kan man vika på mitten så här. Och så tryckte han till på ett ställe. När jag hjälpte honom upp på han något sån här, pustat ut efter chocken och smällen, tog han sin säng och bar in den till sig. Och så ställde han ner den på kammaren. Praktiskt och bra tyckte jag och sa hej. Han var fiffig och knepig för sju. Han hade en underbar fru. Hon var skön som en huldra och rak som ett träd. Hon förde sig som en gudinna. Jag tändes och hela mitt inre bröts ner från den dagen då jag först henne såg. Det var som om himlen med blixten mig slog och till stoft och till aska mig brände. Sedan var gång jag en flicka mig tog tänkte jag ej på annat än henne. Sen gick det fort, på en kvart blev hon min. För en sommar, och gud vilken kvinna. Var gång han gick ut och det smällde i grinden, steg jag ut i kammaren in. Och där gick vi båda i spinn. Åh, vår kärlek stod flammande, valm och blomsröd. Var gång smeden var ute med gänget, på kammaren blåste vi under vår glöd. Och begrep jag att fanken var lös. En afton vid tröskeln det knarrade till och det pysslade utanför dörren. Någonting knäppte och sen blev det still, och sen visste vi ingenting förrän. Något drogs till som man skjuter ett spjäll. Det var någon som rök i ett snöre. Sängen får plötsligt ihop med en smäll och jag gjorde ett jättelikt kast. För sent, för vi satt redan fast. In kom smeden och skrattade, det här var ju snyggt. Det gick visst inte helt som ni trodde. Vi låg inuti sängen som smeden hade byggt. Det var bara min fot som stack ut. Där låg vi och tryckte och allting var svart. Och vi vred oss som maskar och snådde. Då hördes från fönstret förskräckliga skratt. Och där stod hela gänget och glodde.
Vad tycker ni att jag ska ta mig till? Vi får göra det endast det rätta. Det här ska bli något för folk att berätta. Så smederna vet mig i tål. Och sen bar han ut oss på gården. Just det, och där tar historien slut. Sens moral och sånt där är ju löjligt. Hur det gick sen får ni själv räkna ut. För något mera berättar jag ej. Det blir mellan henne och mig. Tack. Ja, fin. Ja, ja. Du, det där. Ja, ja. Det var en gammal Olle Adolfsson, va? Det var det, ja. Vi ska köra en gammal låt till här. Det här är förmodligen världens äldsta rocklåt. Aha. Den skrevs 1929 utav Robert Johnson, tror jag. Och jag brukar säga att det är världens äldsta rocklåt. Den är alltså skriven innan Elvis Presley sket på trasan. Det här? Ja. Det här ska jag ta om. Det här är en dolly. Alltså, du vet den här hårnålar som... Jag spelade med de här. Det var så att på 60-talet när jag började lira gitarr, vet du, då hade jag inte råd med plektrum. Jag snodde sån här på morsan. Dolly. Det är alltså Rolls Royce bland hårnålarna. Och då var jag med i ett tv-program här för ett tag sedan. Café Farden heter det. Och då råkade jag efterlysa sån här, för mina hade tagit slut. Nu har jag 1 miljon. Mm-hmm. Klarar det? Varenda tant i hela Sverige har skickat sig. Jag ber att få tacka, det var jätteroligt. Om man spelar på sån här, får man locktoner då? Man får locktoner. Du kan... Du kan få vara med och lira om du vill. Det ligger en gitarr där. Prova den där. Ja, ja. Okej. Okay. Ska vi köra en blues? Är ni med, grabbar? Det var ju bra. Yeah, good enough for blues. We'll be right back.
kindly. Ja, men det är härligt. Du förstår, det är ju rena, jag menar, terapin att hålla på med det. Det är så roligt att spela blues. Jag kommer att tänka på, jag fick såna här glädjerus nu när jag spelar. Det är så alltså. Det är som en säkerhetsventil. Jag kommer att tänka på en grej, en episod hemma i Mora faktiskt, på Mora hotell. Jag och en kompis sitter där och det var bara han och jag där. Vi sitter där och äter pannkaka och att choppa en torsdag eftermiddag. Helt tomt. Så kommer in en finländare, visade sig sen, va, som sätter sig ner och beställer 15 öl på raken som man dricker ur så här, medan han elakt stirrar på oss med små grisögon så här. Vi vart skiträdda, vi tänkte, nu åker vi på en smäll rätt som är. Men sen han har druckit sin 15:e öl, då sken han upp som en sol och så sa han: nu jag känner roligt börjar komma. Och så där kände jag nu när jag spelar här. Ja. Och det är typ, nu när det roliga börjar komma, då ska man lägga av. Det är ju så nu. Nu är det snart slut på det här programmet. Sista låten, den handlar om Afrika faktiskt. Men jag måste, innan vi slutar här, jag måste berätta en historia hemifrån som jag hörde av en som heter Börje Andersson från Borlänge. Det var på den tiden när Brage var som bäst i fotboll. Det är inte så länge sedan, det är på 30-talet någon gång. Men i alla fall, det var en stor arbetslöshet i Sverige då, precis som nu, va? Även i Borlänge. Va? Och det var ingen människa nästan som hade råd att åka på några bortamatcher. Då löste man det så fantastiskt elegant att på måndagarna då träffades då de här arbetslösa spelarna och publiken. Och så berättade spelarna matchen för publiken. Och början sa, det var aldrig så spännande att se en fotbollsmatch som att höra när de berättade. För att de hade fantastiska berättare i det här laget. Och särskilt en gång berättade, då var det så här att Brage var tvungen att vinna. Det var någon bortamatch långt, långt, långt ner i södra Sverige. Ingen hade sett matchen och ingen ville höra några resultat heller, för man väntade att det är måndag. Då sitter då hela Brages supportergäng där, va, och hör hur de berättar sig genom hela matchen. Det var olidligt spännande, så började. De satt och klöste i gräsmatta där. När det var 2 minuter kvar av matchen, då stod det 2-2. Då fick Brage en straff. Då skickade fram Brages bästa skytt. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Han fick på en kanonträff alltså. En fullträff som Bonn for i 190 rätt över plan, slog i ribba och sprack i 2 delar. Så lädertrasa for över, men gummiblåsa gick i mål. Ja, det är inte slut med det. Alltså nu uppstår ju ett problem här naturligtvis. Är det mål eller är det utanför? Då man kunde ägna då, han var tvungen att ringa till fotbollsförbundet och fråga faktiskt. Och då fick han reda på hur det var. Ja, då skickade de fram Brages materialförvaltare med en tratt. Det här var innan det fanns högtalare överhuvudtaget. Han ställde sig på gräsplanen och ropade upp mot läktaren: är vart mål? En gummiblåsa som räknas. Så är det. En gummiblåsa som räknas. Jag tycker på något vis den är så gullig, den där historien. Jag måste säga, jag tyckte att det var rätt dömt också, va? För att det är väl ändå det som är inuti som räknas i alla fall. Ja. Sen var det här med Afrika, va? Sista låten här. Jag har varit i Afrika flera gånger alltså, men särskilt en gång var jag i Afrika. Det var första gången jag var där faktiskt. Jag åkte dit i en Volvo PV från 54 som han var slut. Han drog 14 liter olja ner till Sala bara. Det var slut. Men det lustiga med den här resan var, det var att jag råkade ha en sparkstötting med mig på taket. Av misstag, va. Jag skulle flytta den hemma till morsan. Glömde bort den någonstans nere i Tyskland. Fan, sparken sitter ju kvar på taket. Jag hade fullt sjå nere i tullen där i Marocko och förklara vad fan det var för någonting jag hade på taket. What is this, sa tjänstemän. What is it, du pekar. It's a kick. Tycker jag inte det. It's a kick. Och då var det lugnt. Ja, varför sa inte det på en gång? It's a kick.
och då vinkar de förbi mig liksom. Där åker en kick neråt ekvatorn. Inga problem. Men i alla fall, den här gav jag så småningom till en man, en arab som heter Abdel Delkader. Och han satt utanför sitt hus varje dag och rökte på den där sparken. Jag måste säga, det såg väldigt exotiskt ut faktiskt. Och jag brukar tänka på det där ibland. Det skulle vara roligt att komma tillbaks dit om 650 år när arkeologerna gräver upp en sparkstötting i Afrika. Jag menar, det måste ju ställa allting på sin spets, som det heter. Afrika! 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 Sagu sabigetsi! Sagu sabigetsi! Sagu sabigetsi! Sagu sabigetsi! Afrika! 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 Show me the way back to Senegal! Got to come back home. Show me the way back to Senegal. Got to come back home. Sweden is fantastic, but it's made of plastic. So show me the way back to Senegal. Got to come back home to Africa. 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 FN, ni vet att FN fyllde 50 år som nation förra året, va? FN som organisation. FN ska en svart människa egentligen få samma rätt som en vit. De vita åtgärder mot de svarta, mot svart man, mot Mandela. Mandela väl med sig kanske till de som har lite mindre, till exempel till de som bor i 1, 2, 3, 4, Africa! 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 Freak out! Freak out! Said freak! Freak out! You know, 369, the ghost rank, why the monk took the back on a sweet Carolina line, bro. The monk got children, they all want to have one in a big rowboat. One bright morning in the middle of the night, two dead boys get out to fight. One was blind, the other couldn't see. Back to back, they faced each other there. Two dead now from the shut each other, wind off the outcamper, doing the noise while he come and kill those two dead boys. And they had a type of music, some had the rapping, or the rap. Det går ut på att käften ska gå hela tiden. Eller hur? Kom igen nu, Johan, nu låter det. Käften ska gå, ska gå, ska gå. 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 I Afrikas lund där negrerna bor finns inte mössor, strumpor och skor. Girafferna flyr, elefanter trumpetar. Negerbarn sitter på stranden och metar. Käften ska gå, ska gå, ska gå. Käften ska gå, ska gå, ska gå. Käften ska gå, ska gå. Och huvudstadsbyn är av blå diamanter. Torget, husen har gyllene kanter. Där vore fint, fint för oss att få vara. Men långt är det dit och besvärligt att fara. Käften ska gå, ska gå, ska gå. Käften ska gå, ska gå, ska gå. Käften ska gå, käften ska gå. Käften. Alla kolomo, yeah. Kolo, kolomo, no, yo, mo, kolo, hoda, yo. Jag lyft madras, pumpa, kalla, jo, jo, kila, o, jo, o, jo. Tripok och tro peppen där fram. Satsa på bak och skiss inför för tutu. Olo, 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 olo,
lo ye kivongo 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 ga ye kivongo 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 ga tum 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 ga tum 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 ga tum. Vi reste som tre missionärer ner till Afrikas land, för vi ville se hur det där är, men det stod de i sin hand. Kivongo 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 ga ye kivongo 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 ga tum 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 ga tum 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 ga tum. Så tankade vi våran småbil och for all the way to Chernobyl. Där träffade vi mänskliga faktorn, han fastnade med något i reaktorn. Var inte kivongo kivongo kivongo, jo var det kivongo kivongo ga ye kivongo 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 ga tum ga tum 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 ga tum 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 ga tum. Märker ni att vi sjunger med tom kartong? Det rör sig om en tom fruktkartong igen. Det är en fruktansvärt tom fruktkartong. En fruktansvärt tom tumkartong. Men nu kan han vara tom när han är tom, tom. En fruktansvärt tom, tom kartong. Märker ni att det är väldigt svårt för dem att sjunga nu när jag håller fruktansvärt tom, tom kartong. Tom kartong, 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 two, three, four, Africa. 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 Sagu sabi gensi. Sagu sabi gensi. Sagu sabi gensi. Sagu sabi gensi. Africa. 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 Thank you kindly. Thank you. Thank you very much. Tack så mycket, folk. Vad roligt. Tack alla människor. Tack alla i sofforna hemma. Och tack alla soffor hemma. Tack. Nu kommer vi tillbaka om en vecka. Det är inte klart. Med nya järnmål. Vad håller ni på med? Det är övertid. Vad blir det? Jaha, det blir, nu blir det ett extra nummer tydligen här. Ja, vad fint. Vi har köpt en tramporgel här till Lars, en slags hopfällbart. De gamla såren heta tära, när din kind är vett av ensamhetens gråt, när att leva är att stenar bära och din sång är sorg som vilsna tranors låt. Gå och drick en fläkt av höstens vindar. Se med mig mot bleka blåa sky. Kom och stå med mig vid hagens grindar, när de vilda gässen flyga över byn.
you.